no hefur. Nei, her er Nei, her blir så lite falsk etter nivå at her vi har blivit kjælet, altså, det her. Det er lenge tog man ikke falsk, det er ikke man en timme seks falsk og bygd nivå etter henne, så det er Minnen der var jeg en husfyr. Så det sier seg kjalt hvordan jeg skal være kjekke. Statera ger mig marken dräcka och att ta medicin. Jag brukade tocka tabletter dagligen, sex om morgonen och fyra om kvällen. Det är det bästa som ger. Så var jag en tur ut. Visst verkar det gott, en tur ut seriöst, det var jag att veta. Nej, här är sånt, här är det. Det är inte arbete, det är som det. Det är en kärna gärna som man finner på Kjolvors. Som tömmer, han hever allt nog att göra. Ja, för Kjolvors tog jag upp, men ifall jag upptar om nu Kjolvors tog jag tömmer, så är det att jag vill snacka så rinner, så tar jag telefonerna och så frakt på det skulle häva och flatera spel och massan, så rann jag gröda den från tog. Nu är jag tur, nu är det äpplen man inte köpt på. Så arpar man kvart av en och nu. Ja, och kammar kan man se om. Om det är ju. Och så typ, man var ju inte omgång kvart akkurat att man färre gör om det. Så först kan man inte så, nu har vi gått tog ju det. Och man säger till Kjolla så lycka. Nej. Nej. Så man kan inte så mycket att säga om man är runt här. Och tack till det inte mer. Thank you.
har som tårar en jack så rolig harst. Jag var i väldigt vajtisk. Det blev en manna köpt nu under jul nu. Det var ju allt så. Och halde jag om tvejt och inom dagen. Där kom ett äl för Estradan och rätt. Det var bolter och regn och jävs kvarst och manna alla tågna. Det var bara vuggnet. Men så vill jag och västan för stäpan. Det var ju en trotsig man som blev stäpan på lägen. Och jag minns det goda pappa så in och kom upp. Kom en motor upp för det kvant. Och ta säger appar, jag minns appar och bara goda om det blev en rent. Och godlag svarar rätt. Jag tror hon kunde höra en lukar. Det minns det väl till. Og her har vi bygd den, her var ikke minnet, sier han. Det var lykket til å være litt av verds. Nei, hva flott, som flottet har jeg bygd den i det kyrste om den tåren, men det har måtte ikke nytte som deg. Og Jens Glenn måtte være ute i Prætika. Han var oppvaksen der ute, han var nekker ute. Han var ute og helt møt. Och så blev det diskussion om att hon där blev sent i list. Vi är en gamla kon, det tror jag nämna henne, men det kan vi inte. Hon säger att det blev sent, och Jens Klemmer säger nej, och skriften säger till att det ska inte vara akkurat på enda mat. Ta langa ju nävande går och säger till att här visste jag inte, men så mycket kan ju lysa att jag ska skriva att världen ska få gå med det bult där. Så det var det. Nej, stod till det här. Fuglurinn föddust á hafsins botni. Það visti þann tíandi pilturinn að þið tæra vaksna steininum hann sjálfur hegi tvætt upp að land. Jag läste läsa för jappar med något, jag tar över första när det är väldigt tryggt för allt första. Och så är jag 8 år trus, här kan man läsa fast.
kan man säga. Och då så är jag väldigt det chips också, så det var liksom det här som vi gör. Annars är det ju sikt. Så det är gott att vi gör det här, så jag blir så fast. Hans, han är bär i däckna klockar, så... Nej, nej, här är inte, här är inte folk. Här kommer inte folk till slåkar. Och långsamt har ju inte här rätt här lite folk. Styrarna har fyra, fem folk i kyrk. Det är tjockt han var med. Det är där nere till vetra hållarna. Detta heliga evangeliet till åttonde söndag efter Trinitatis skriver Matteus evangelister i kända kapitlen om fra 15. Til 21. vers. Man är uppvaksen här på ett